leva hemsidan upp till vad katalogen har betytt. Jag saknar det där som är typiskt IKEA. Det som skiljer ut sig mot andra. Lite djärvare och lite roligare. De kanske inte är så annorlunda längre. Nej. Eller så inte lika viktigt för dem. Nej, man är ju ingen underdog längre. Utan man är ju faktiskt en maktfaktor, en maktspelare. Och reklamen idag tycker jag är småputtrig, internationell och politiskt korrekt. Men tittar man efter så finns det ett otroligt utbud av IKEA-reklam i olika länder. Och det får bli en ny video om IKEAs reklam av idag.